Men vi börjar i Göteborg där ett varuhus utsattes för en smash and grab-kupp i natt. Det var vid 03-tiden, alltså natten mot idag som tjuvarna slog till mot varuhuset Nett, nett på hissingen i Göteborg. Polisen fick larm om ett pågående inbrott och när de kom till platsen så såg de en troligtvis stulen hjulastare som gärningsmännen ska ha använt för att forcera väggen och ta sig in i butiken. Det är oklart om de fått med sig något ifrån enligt polisen och man söker nu efter mörk bil som polisen misstänker ska ha använts som flyktbil. Ingen person har ännu gripits för brottet.